den här matchen, den handlade om att avverka den, eller hur? Men vi ska göra det på ett riktigt jävla bra sätt. Så kommer vi få lägen och bollen inte kommer och så vidare. Så det må vara hänt, men in och kör igen. Men bli intensiva i våra spel. Släng någonting på dem hela tiden. Bra. Ja, Felix! Passa till han och ta några åkningar första minuten. Den delade högersvängsdragning alltid i början. Ja, och nu sa jag till honom innan att ta några körningar direkt nu för att få igång de andra. Ja, men det är rätt. Ja. Det är du klar sen? Han kommer slipa. Han kommer slipa. Han lägger in den. Kan du ta den, men vi såg första gången. Jag är redan av en klar. Ja, det är bra, Jöber! Jag är bara att köra, Norren. Jag kom i buren. Har du någon stål med dem? Jaha. Det är bra. Kom igen! Intensiva! Det är Martin Arvidsson. Ja, Felix. Kom igen! Intensiva! Ja, det är viktigt en sån här match. Att han ska sitta med en gång. Kom Martin! Ja, det är bra. Vi tar det igen! Det gäller Martin, alltså varenda 50-50-läge. Vi måste bli kvar varje gång. Vi kan vinna bollen 2-3 gånger till här över banan nu. Men när vi liksom går in och petar lite för mycket när vi ändå har gjort första jobbet bra. Ja, det är lugnt, gammal! Ta ner den djupt en gång, killar! Vi jobbar igen! Jobba Johan! Vad bra det var! Nej, inte där. Ha det bra, Tim! När vi blir pumpande, ta ner den djup på Ludde så de får komma upp lite. Nu blir de som, de blir helt stående, de orkar inte upp. Ta nu, gör den lite. Men vi har ju pratat om det lite efter Motala-matchen hemma sist när det stod 5-0 i halvtid, tror jag det var, och vi tyckte att vi skulle ånga på det också i andra halvlek, men vi gjorde väl inte riktigt det, kanske lite tanke på att vi hade match sen på lördagen då, men nu sa vi, nu är det inte matchen på måndag liksom, så nu bränner vi ur och ger publiken valuta liksom, och så här, och det tyckte vi gjorde också. Jag ritar! Det har vi pratat om förut, att vi inte bara jobbar så här, utan vi jobbar så vi kan gå in den vägen och hota. Där kan vi göra lite mer på dem, för att då kommer vi få dem inpackade, vi kan flytta bak bollen och vi kan få lite skottlägen. Och ta skottet i tid, även om det är från, jag menar, kan vi få löken i skottläge här? Sätt bak bollen då, så får vi skjuta från riktigt håll, långt håll emellanåt. Han kommer inte se någonting. Droppa ner den, bomba på och så in med folk på returen. För det kommer bli sådana lägen. Är vi med? Lite mer där, i grejerna. Men det är bra, killar, det är bra. Det är svårspelad match på sitt sätt, för de gör saker som de är bra på också. Där får vi köpa med något, det blir någon sån period. Det är viktigt att vi snäpper på direkt när vi känner att nu är det våran period. Och då trummar vi på rejält. Är vi med? Och nu sa vi så här inför mottagaren vi mötte dem här tid att vi skulle gå ut och gasa på oss, och vart det lite så här. Nu gör vi det. Kan vi vara överens om det? Ja. Nu frestar vi på allt vi har i kropparna och tömmer oss helt och hållet. Bra killar, nu laddar vi på. Kom igen! Så när det här lägen jobbar det superviktigt verkligen att vi käkar upp bollen när vi väl ger oss chansen att bryta där. Ja, tryck då. Bra Jocke! Ja, kom igen gubbar! Hej Felix! Bra! Bra jobbat! Ja,
Mycket bra Ludde. Att när de lyfter och du går in på lyften, då måste han gå dit och vara med när bollen ramlar ner. Nu står han 4 meter ifrån dig när bollen ramlar ner när du går in och tar den duellen. Jag så tar det med honom, men hinner jag inte så tar du det. Ja, Löken! Härligt! Är du med, Jabbar? Kom igen! Kom igen, Joel! Då är jag! Ja, sköna 2 poäng, naturligtvis. Och bra att vi körde mycket mål. Släpper väl in 2 mål, så tycker jag att man kan anmärka på någonting. Men nej, jag stod hela vägen. Att du